and the rest are the room to be alone with you, to be alone with you. They took your clothes. You gave up a wife and a family. They took your goals to be alone. Fast man saknar allt av värde varje månad den 24, men i samma stund som lönen går att nå, ska det genast ut och handla.
förändras. Hela klädsoppet förvandlas. Och sen man svurit aldrig mera äta nudlar ifrån Tokyo. Ska hela en gäng ut på en sväng, sätta sprätt på varje peng. Då finns det.